Det är jätteroligt att vara här och det är jätteroligt att det är igång. Och vi ser alla människor som kommer framför allt. Och sen har vi så vacker monter. Det är svårt att missa den här montern. Hur tänkte ni när ni skulle formge den? Vi ville att den skulle vara vacker och vänlig och lite lekfull. För bildning, har man negativa associationer till bildning, då tänker man ju på det som kanske lite förtryckande. Vissa är bildade, andra är inte bildade och så. Men så vill ju inte vi prata om bildning. Så vi vill att känslan här skulle vara inbjudande, lite jämlik, egalitär, lite lekfull, varm och vacker gärna. Jag brukar tänka på våran monter, både den här och den uppe på Semenschan, som känslan när man kommer in i kyrkan om man är turist. Och att det är härligt att komma ner och bara sitta en stund. Och att det känns annorlunda jämfört med allt det omgivande. Nu är det samtal på gång. Hur många blir det? 58. 58 samtal om bildning och reformation.